Färdtjänstavtal där man har ett förseningsavtal som gör att färdtjänstchaufförerna blir väldigt stressade. Och det här är ju någonting som regionen kör tillsammans med kommunen och tillsammans med de som är sån här åkeri eller ägare till taxibilar och så. Så att jag personligen tror att man har gjort det här för att det ska drabba arbetstagaren. Man har gjort ett förseningsavtal som gör att det blir arbetaren bakom ratten som stressas att skydda sig och åka på de beställda färdtjänsttiderna. Så att jag har ju en son som är född med ett handikapp, så att han behöver ha våran välfärdsservice som är då använda färdtjänst. Och det som har hänt är ju att nu när jag är en visselblåsare sedan tidigare så finns det alltså upp igenom kanalerna att man är inte så glad att jag står och pratar om sånt här. Så att de har börjat att ta bort beställda resor för min son. För det gör ju att jag drabbas ju av att som talesperson för honom, som god man också, att då blir det ju extra jobb. Men det drabbar ju även den personal på det boendet som han bor. Så att det jag brukar försöka att tala om för människor att ni borde börja reagera att om en färdtjänstbuss är försenad så finns det ju en orsak. Och det är ju att den restiden som man har fått utav beställningscentralen, den blir per automatik 15 minuter försenad, därför att då kan kommunen plocka in bötesbelopp på den försenade resan. Så det här är alltså skapat så att det blir en rulljans på pengar. Så att arbetsgivaren då får betala för att hans chaufför är försenad när det egentligen är regionen som tar emot beställningscentralen och deras system som då per automatik skickar ut 15 minuter senare. Så att det man ska göra när man, om ni känner någon som åker färdtjänst, så be att de visar vilken tid chauffören har fått. För då kan ni hjälpa chaufförerna så att de inte stressas. För att då måste man lämna in ett klagomål så att det här avtalet, förseningsavtalet hos regionen, att man gör om det. Det tar lång tid, men om tillräckligt många engagerar sig så går det att förändra. Hej! Vill du komma och säga någonting? För jag bara slösar tid. Ja, absolut. Absolut. Absolut vodka. Hej, Lovali! Så. Hej, Lovali, Kian och Love! Hoppas ni har en jättebra dag. Ja, vad är det du säger? Hej då! Du vill inte berätta hur du har det i skolan om du går i skolan? Hej då! Hej då! En bra dag! Nej, så att jag tänker bara på att ni som har anhöriga som åker färdtjänst som pratar om att ja, de var sena och så vidare. Det finns alltså en automatisk försening i det hela så att kommunen kan plocka in de där pengarna som de tänker använda till BRT senare. Man, en färdtjänstresa kostar väl 40 kronor eller något sånt. Jag vet inte riktigt, men de får inte in tillräckligt. Så då har man hittat på manipulerat ett avtal som gör att det ska se bra ut. Och jag tror faktiskt att det är en typ av kartell i det här. Så att den här arbetsgivaren till chauffören, han kan dra av det här på något sätt. Det är bara arbetstagaren som sitter bakom ratten som smiskas. Så, nu har vi en kompis som kommer här. Kom, får du framföra det du vill. Hej.
mig, mina vänner. Igår så pratade jag med vår landshövding Maria Larsson. Och hon har inte fått någon information om vad de här barnen som ställde upp och städade efter ligisterna. Men nu har Maria lovat mig att hjälpa till och fixa så att de får. Jag sa att det är inte frågan om pengar eller någonting sånt där, utan bara man får en berömmelse, ett tack för det de har gjort. De har gjort en sån fin tjänst. De släpper upp bänken ifrån vattnet. Och det är unga flickor och pojkar med 15 år. Jag tycker det är så fint gjort utav dem. Jag älskar de här barnen. Alla klankar och säger svartnacka, jävla utlänningar och allt sånt här skit. Det är inte frågan, man kan inte döma alla människor över en kam. Vi svenskar är inte ett dugg bättre. Vi tycker att vi är stolta över oss själva. Men i helvete heller att jag känner mig stolt. Jag tittade på tvn och fick se de här barnen stod där och plockade de här stora, tunga stenarna. Jag var så glad. Jag var så glad när jag såg dem. Och så träffade Maria Larsson, vår landshövding. Och så säger jag till Maria, nu måste du ta upp det här med kommunen. För polisen är på min sida. Och de är villiga att ställa upp och ge dem en present allihopa. Tack ska ni ha, mina vänner, för att ni lyssnar på en gammal skitgubbe som jag. Tack så mycket för att du kom fram. Det är inte alla som vågar, men och det var viktiga ord du sa, för jag håller med att vi kan inte titta på hudfärg, språket som kommer ur munnen, för att vi är födda på olika platser i landet. Jag själv vill ha bort det här att kultur. Det är, ja, men vi får göra det bästa utav att vi umgås istället och se varandra. Ja. Någon annan som vill komma fram och säga någonting? Fritt ord, demokratisk fest. Passa på medan ordet är fritt. Det kanske försvinner över natten. Ja, jag lämnar ifrån här lite grann nu en stund. Så får vi väl köra en låt så länge istället. Ha det bra själv. Tack så mycket. Jättefint. Tack. För du, jag tänkte att jag skulle påminna om det här med grundlagsändringen som regeringen håller på och filar på. Och de håller på och försöker bakom våra ryggar och ändra grundlagen så att de ska kunna göra lite hur som helst med oss. Bland annat så kommer de att ge hela befogenheten till WHO att bestämma över vår hälsa, över om vi ska låsas in eller inte, om vi ska ha lockdown eller vad det är. Och då kan de hitta på den minsta förkylning. Och det sägs ju nu, det här som de kallar för corona, det är ju en vanlig förkylning. Och det har ju konstaterats nu på flera håll och flera massor med forskare och också ledare i olika länder som nu bekräftar det. Då har vi här en lista. Vi har namninsamling nu. Den 29 kommer vi lämna in den här listan för namnunderskrifter om att vi är inte med på att man ska ändra grundlagen i Sverige. För det är ju den lag vi har klarat oss på nu så pass bra. Den är bra den som den är och den ska man inte ändra på. Så vi har här papper man kan skriva namnunderskrifter på. Sen finns det på nätet också, gå in och titta om man hellre vill skriva under på nätet så kan man göra det också. Men nästa vecka den 29 kommer vi lämna in det här till riksdagen. Så att ni är välkomna att komma fram och skriva på och läsa. Jag har en liten utskrift här ifrån riksdagen också. Ni kan läsa på om ni vill. Tack. Skulle göra. Så nästa, du kan komma fram, Lena. Prata.
Jag tar ju lite grann om vården då, för det är därifrån jag har min yrkeserfarenhet på över 35 år. Så att jag tänkte att jag skulle skvallra då hur de gör. Det är ju att vårdboenden, de använder en kvot för att hålla personal underbemannad. För då sparar ju kommunen lönekostnader. Och sen fuskar de där de kan med de som inte kan, har varit med i fackligt och inte vet hur de ska säga ifrån. Och det blir ju våra nya svenskar eller unga tjejer eller killar som inte har lärt sig. Så fuskar de lite grann med ett system som heter medvind. Man fuskar med LAS-dagar, att de får inte de lagen om anställningsskydd som ska komma upp i en viss nivå, för att när de har jobbat inom en viss tid så ska de bli garanterade en tjänst. Så när man har gjort så att man tar bort dokumentations- och rapporteringstiden, så att personalen hinner inte att dokumentera där de erfar under sitt arbetspass. Och det gör också att nästa personal, eftersom att det inte finns någon dokumentations- och rapporttid, så finns det ju inte till nästkommande personal att de vet vad som har hänt. Så att det är riktigt fula knep de använder för att man inte ska veta vad som händer på vårdboenden. Man har lagt in teknik så att det är ju nästan som fort för att komma dit som god man, förvaltare eller anhörig. Eller så att det här är iscensatt. Så kvot heter det, där personal borde ställa frågan till sina chefer. Varför är kvoten, vad är kvoten och varför är den så låg så att vi blir så lågt bemannade? Sen har vi inom hemtjänsten, där har man någonting som heter brukartidsavtal. Och det är också ett fusk med de systemen. Man drar ihop besökarna så att när ni läser om att, som den kvinnan som har läst om, man hade inte gett henne hjälp på 7 veckor. Så att det var massa man hade missat. Men det är för att de har alltså inte någon säkerhetskontroll att folk får den hjälp de ska ha. Därför att man sköter inte dokumentationen. Så det blir problem med de här digitala systemen när man har hittat de laglösa vägarna för att spara lönekostnader och stressa personal. Så man är ute efter arbetare, det ska ni ha klart för er. Det har jag kollat nu under 5-6 år, men sen har jag alltid varit engagerad både fackligt och till viss del politiskt för att hänga med i svängarna. Men det här med demokrati, det finns ju inte egentligen. Därför att det är ju olika vägar för att nå att göra en förändring. Men då har man skapat sådana att du ska lämna in en, vad heter det här, inte de här remisserna. Det finns, fasken heter det där på rådhuset. Interpellation och motion. Titta, där kom det. Det finns lite hjärna här innanför i alla fall. Jag blir så bra så. Så att det tar så lång tid att förändra istället för att man går och kastar ut de där tjänstemännen som har satt det i system att förstöra för medborgare som har jobbat hela sitt liv och som har blivit sjuka och som får arbetsskador. Så att det finns ingen rättvisa i den politik som förs nu. Och då behöver man få bort de här korrupta tjänstemännen. Och min egen teori är att de är insatta från Sveriges kommuner och regioner. Så nu har jag sagt det. Och sen det där med LSS-boenden, det får ta när jag har kommit på namnet, vad det heter, för att man ska minska personalen på det. På de arbetsplatserna, för att det har man att man ska se individen. Och då kan man inte ha statiska avtal som gör att individen inte får den hjälp den ska ha. Ja, jag låter era öron vila lite grann så får vi se om någon annan kommer fram.